Är det något speciellt du letar efter hos Normal? Ibland har jag förutsättningar att jag inte ska handla någonting, men man kommer alltid härifrån med massor med saker, för det finns allt här. Jag kommer alltid härifrån med ingenting. Nej, då får du gå och jag stannar. Hej då! Normala varor, onormala priser.